Ja, hörni, jag skulle bara försöka att på dessa 25 minuter och ge en slags beskrivning av vad jag tror är en av de positiva effekter som man kan få av samspelet mellan djur och människor. Den här bilden ska egentligen bara visa att jag tycker det är viktigt att påpeka att beteenden olika djurslag emellan är väldigt likartat. Att det här är ett modersbeteende, inte bara mjölkbeteende. Det säger de här bilderna, även om det naturligtvis ser lite olika ut i praktiken. Att de här mammorna tar hand om sina ungar på lite olika sätt beroende på hur de lever och allt sådär. Men att vi vet en sak till, och det är att i alla de här olika djuren så har vi oxytocin som en väldigt viktig, så att säga, förmedlare, inte bara av mjölkutdrivningen utan också av modersbeteendet. Vilket ju då också är en slags släktskap däggdjur emellan. Men vad jag också skulle vilja säga att vi vet en annan sak, och det är att många djur, eller alla däggdjur, har vissa sådana här basala reaktionsmönster gemensamt. Till exempel så vet vi att det finns försvars- och stressreaktioner, och de tar sig också naturligtvis olika uttryck beroende på hur vi, så att säga, lever och vad som sker. Men en sak är gemensam, och det är att i alla de här stressreaktionerna så är det ett slags försvarsbeteende som både är mentalt, men att vi också har en ganska, så att säga, likartad kroppslig reaktion med höjning av blodsocker och puls och blodtryck, och förstås en allmän förberedelse för att fly eller slåss, va? Men det viktiga här är att om man tittar på den här bilden, så när jag började fundera över den här bilden för ungefärligen 30 år sedan, så fanns det faktiskt inte någon riktig tanke kring vad det här kunde vara, förutom att man såg det här i humanmedicinen som en slags mjölkmaskin. Alltså att när barnet suger så får du en aktivering av afferenta nerver som ger oxytocinfrisättning och prolaktinfrisättning, och då får du mjölk och mjölkutdrivning. Men någon riktig tanke kring det, allt det här andra som ni ser här hade man egentligen inte. Men alla ni kan se här att det här är inte bara mjölk det handlar om, utan det är lite avslappning och det är lite lugn och det är lite interaktion, och att du har en väldigt massa positiva, jag ska säga, effekter både av psykologisk och fysiologisk natur som, så att säga, går parallellt med den här mjölkutdrivningen. Och i det läget så var det naturligtvis intressant med det här oxytocinet då, som jag sa, som är samma molekyl faktiskt hos alla däggdjur också. Det är inte så vanligt att en polypeptid inte ändrar sig alls i, så att säga, under evolutionen, men det är oxytocinet är detsamma hos alla däggdjur och också hos oss människor. Och sen har det ju då visat sig att oxytocinet inte bara är ett hormon som då från denna råtthjärna kan tänkas gå ner i hypofysen för att gå ut i blodet i samband med digivning. Man har också oxytocin innehållande nerver som går från den paraventrikulära kärnan i hypotalamus till exempel amygdala, centrum för social interaktion och rädsla. Vi har det till RAF-kärnorna där vi har serotonin och sinnesstämning. Vi har mycket oxytocin som går till dopamincentra där vi har rewardsystemen och rörelse förstås. Men framför allt hit bak till hjärnstammen där oxytocinet påverkar funktionen i vagusnerven och i sympatikus, alltså i det autonoma nervsystemet. Så det är som en liten webb här, kan man säga, av effekter som man då får genom att oxytocinet har den här neurotransmittorfunktionen också, förutom då att det är ett hormon. Vad gör oxytocin? Jo, det beror på vilken modell man studerar, men tidigt lärde man sig att oxytocinet skapar, om man tillför oxytocin på honor, däggdjurshonor, så sätter det fart på modersbeteende, alldeles oavsett faktiskt till och med om de här honorna har fött ungar eller inte. Oftast har de naturligtvis det. Och modersbeteendet är också då länkat till en bindning till den här lilla avkomman, beroende på förstås vilken sort det är. Men alltså, så oxytocin skapar modersbeteende, och det skapar också
bindning. Och sen har det ju visat sig att det inte alls bara är mamma och unge, utan det kan vara hane och hona. Och är det rent allmänt så skapar oxytocin en slags snällhet och minskad aggression djur emellan. Under de betingelser där de känner sig trygga och känner igen sig. Ger man där oxytocin istället så kommer man också att få effekter som då påminner eller som går hand i hand med de här omvårdena, alltså positiva interaktiva beteendena. Man kan få en anxiolytisk effekt, det vill säga djuren blir mindre rädda, och den går parallellt med den här sociala effekten. Och den sociala effekten är då sådan att om man stör amygdala här, tar bort oxytocinreceptorerna eller på något vis påverkar, då får man autistiska djur som alltså inte kan känna igen någon annan, inte kan interagera och som dessutom är fruktansvärt rädda, alltså som blir väldigt stressade. Man kan också få, om man ger oxytocin så det så att säga fungerar där bak i autonoma centra, så kan man få minskad puls, man kan få sänkt blodtryck och man kan också få en aktivering av funktionen i mag-tarmkanalen genom att hela den här vagusnerven aktiveras. Och därigenom en förbättrad utnyttjande av kalorier skulle jag säga. Ger man oxytocinet upprepade gånger i en modell där djuren känner igen sig och är trygga, så kommer man att få en sänkning av blodtrycket som ligger kvar 2-3 veckor efter den sista injektionen. Här har de fått 5 injektioner som man går över i konstanta, i sustained effects, och de är faktiskt då oberoende av oxytocinnivån, för den är nere, halveringstiden för oxytocin är 2-3 minuter. Så utan det här betyder alltså att man sätter på effekten på andra transmittorsystem genom att öka funktionen i dem. Ett annat hormon som också oxytocin sänker effekten av, det är kortikosteron, alltså kortisol i stressaxeln, och då får man precis som när det gäller blodtrycket kroniskt sänkta effekter. Här borta har de fått sina 5 injektioner av oxytocin. Men effekten ligger kvar i kanske i 2-3 veckor här också. Så vi har långtidseffekter för alla oxytocinets effekter. Om man ger det i under så att säga kontrollerade betingelser så att djuren känner igen sig. Det har med omgivningen att göra också. Och det här är ju naturligtvis väldigt intressant ur hälsosynpunkt. För kan man alltså på något vis då aktivera det här oxytocinsystemet, så kommer man att få en slags fysiologi och psykologi som går mot ökad lugn och ökad avslappning, mindre stress och också faktiskt ökad läkning. Och när man då läser litteraturen om djur i vården, så ser man ju att det är precis de effekter som finns registrerade i den här stora litteraturen som finns. Man ökar social förmåga och man kan också få fram antistresseffekter genom att risken för vissa hjärt-kärlsjukdomar minskar, att folk blir friska bättre. Och då klart att då kan man börja undra, hur ser det ut med oxytocin när man tillför det till människor då? Jo, det finns idag en mycket stor litteratur i Tyskland och i Schweiz där man har använt den där sprayen som man har och ger till mammor som ammar. Fast gånger 4, man ger 4 puffar oxytocinspray och sen har man tittat i olika tester och då får man ökad social interaktion, man tittar mer i ögonen på varann. Man kan också läsa ögonen bättre, se om folk är arga eller rädda. Minskad ångest, minskad stress. Det finns också studier som visar på minskad depression och minskad smärtkänslighet och ökad tillit, tilltro. Alla de här effekterna är alltså, det finns visat och publicerat i många studier nu att det här gör oxytocin om man tillför det. Och det är till och med så idag att man kan gå in på hemsidorna på NIH och då kan man se att det finns idag stora kliniska studier som pågår där man använder autism för att så att säga bota eller minska symptomen vid autism, både barn och vuxna, social fobi, de negativa symptomen vid schizofreni, man ger det vid depression, framförallt som tillägg, man ger oxytocinet plus antidepressiva och då får man en effekt som kanske kommer redan efter 2-3 dagar istället för efter 6 veckor. Man ger det mot ångest, olika typer av stress, man prövar det mot olika typer av missbruk och ofta som tillskott till olika psykoterapeutiska situationer för att det ska så att säga gå lättare att nå fram. Och det är klart, då har vi alltså ganska mycket bevis för idag att oxytocinet har precis samma effekter hos människor som det har hos djur om man tillför det akut. Och det här är bara
en modell där vi vet att vi har en ökad oxytocinfrisättning nämligen hos människor, nämligen amning. Och det märkliga är att vi får exakt samma effekter om man tittar på ammande kvinnor. Oxytocinet frisätts på det här sättet. Men man får också förstås mjölkproduktionen. Man får lägre blodtryck, lägre kortisol. Man får mindre oro, ökat socialt beteende, minskad smärtkänslighet och en bättre fart på mag-tarmkanalen. Så det är precis samma effektmönster som man får om man tillför oxytocin som injektioner eller spray. Eller om man låter så att säga fysiologin själv ta hand om tillförseln. Och faktum är att om man tittar på bara oxytocinhalten hos de här ammande mammorna så finner man att ju högre oxytocin, ju mer mjölk kommer ut, ju högre prolaktinnivåer och ju längre ammar de. Som om det finns en slags, ska man säga, predisposition för långvarig amning då hos de som har högt oxytocin. De har också lägre halter av ett maghormon som heter somatostatin som är som en broms i mag-tarmkanalen. Och barnen är större som föds hos mammor som har högt oxytocin. De har också lägre ACTH-halter och lägre blodtryck. Och om man nu tittar på interaktionen mellan mor och barn så får man mer social interaktion och man får mer lugn. Men dessutom så har man i en studie, eller studie gjorda i Israel, visat att ju högre oxytocinnivåer, ju mer ler mammorna mot barnen och ju mer så att säga, talar de med dem. Samma sak med papporna. Dessutom synkroniserar mammor och barn sina oxytocinnivåer. Om mammorna har ammat länge så visar det sig att de är alltså risk. De har mindre risk att utveckla stresssjukdomar senare i livet. Så om man går in i epidemiologiska studier så finner man att kvinnor som har ammat antalet barn gånger tiden de ammade har mindre risk att få stroke, mindre högt blodtryck, mindre hjärtinfarkt, mindre diabetes typ 2. Så det är preventivt med mycket, mycket med stor oxytocinfrisättning. Men nu är det inte bara amning, utan jag vill bara påpeka då att oxytocin kan också frisättas via beröring. Och glöm inte att vår hudkostym är cirka 2 kvadratmeter stor. Så det är ett jätteområde. Och om man då till exempel som i den här studien bara stimulerar nerverna, i det här fallet ischiasnerven, på en liten råtta så får man oxytocinfrisättning. Bara ett tecken på att vi kan få oxytocin överallt ifrån på kroppen om man stimulerar nerven med de parametrar som i princip stimulerar beröring. Så det är inte amning bara, det är inte bara sex, det är inte bara graviditeten och förlossningen, utan det är i princip beröring. Och då kan man naturligtvis dra den slutsatsen att den här situationen är kolossalt oxytocinfrisättande. Och vi vet alla att goda relationer människor emellan också resulterar i förbättrad läkning, kortare sjukdomsperioder, minskad risk för de här stressrelaterade sjukdomarna. Så det är som om samma mönster kommer fram om man tittar på olika typer av interaktioner, om det är mamman och barnet eller om det är 2 vuxna som håller ihop eller vad det nu kan vara för någonting. Och då klart att då är inte hoppet så långt, va? Att tänka sig att om man nu har en relation till exempel med sin hund eller ett annat djur så skulle ju samma system kunna aktiveras. Jag sa nyss att om man läser litteraturen om just hundeffekter, kan säkert vara hästar, men det är framförallt hundar man har studerat, så får man fram sådana här sammanhang att det är bra för hälsan. Mindre stressrelaterade sjukdomar och en förbättring av social förmåga. Inte minst barn som har sociala problem mår bra av hundar. Och bara för då visa så har vi gjort några enkla försök och det är då Linda Handlin här på bilden nere i Skara och Eva Sandberg var med. Finns hon här? Nej. Var? Där Eva, hej! Och så var det jag och så var det Mikael Heidebäck. Och vi bara tog och tittade enkelt. Vad händer då om man klappar en hund? Och då gick det till så att de här mattarna, det var 10 labradormattar och deras hundar, fick klappa sina hundar under 3 minuter. Och sen så tog vi och mätte, gjorde en liten personlighetsskala här, rätt sagt, vi frågade de här mattarna hur mycket de tyckte om sina hundar. Och sen så tog vi blodprover. Och sen har vi då tittat på sådana saker som oxytocin och kortisol. Men det intressanta här är att det här är då
hunden. Och då ser ni här att här börjar vi att klappa. De börjar bli klappade här hundarna och ser att oxytocinet stiger så fint här. Precis som man kan tänka sig att det skulle göra, inte vid amning, då får du lite mer, men det är inte så långt ifrån. Och vi har också en viss kortisolstegring. Och om man tittar på människorna så ska man också finna att vi har en signifikant oxytocinstegring precis parallellt med den här hundens stegring. Det är bara det att det är som om oxytocinet har startat lite innan här, för vi människor är ju tyvärr så att vi tänker på vad vi ska göra innan vi gör det. Men man ser ju här att oxytocinet har en, så att säga, två bullar. Och om vi nu gör så här så kommer vi att finna att det här, de här hunden, om man tittar på enskilda experiment, så ser man ganska fint att hunden och matte, om de frisätter sitt oxytocin ungefärligen samtidigt. Men om man struntar bara i enskilda mätningar och istället tittar på medelvärdena av oxytocinet på hunden och hos människan, så finner man att det finns ett mycket starkt samband dels här, men om man tittar på medelvärdena så får man ännu starkare samband mellan hundens och mattens oxytocinnivåer. Och då kan man ju tänka sig att antingen så har de valt varann på grund av oxytocinet, eller så har de faktiskt påverkat varann, som att de har, så att säga, fått högre oxytocin och på något vis nalkats varann. Och om man då tittar på oxytocinnivåerna och jämför med den här skalan där de här ägarna fick tala om hur mycket de tyckte om sina hundar, då får man fram också detta märkliga att det finns alltså ett positivt samband mellan ju mer, så att säga, mattarna umgås med sina hundar och tycker om dem, ju högre är deras oxytocinnivåer. Och vi får alltså ett antal positiva korrelationer mellan mattarnas oxytocin och hur mycket de tycker om sin hund. Och intressant nog så får man också relationer då mellan hur lågt deras kortisol, fast omvänt, och deras relation. Och som ni kommer ihåg så sa jag att oxytocinets, en av oxytocinets effekter är att stressa, att sänka nivåerna av kortisolet. Och då får man fram att de som har här lågt, lägre kortisol, de tycker att det är mindre bekymmersamt med hundarna. Så att de är inte så stökigt och de tycker det är positivt. Men det tyckte inte jag var så konstigt, att vi skulle få korrelationer mellan människans hormonnivåer och hur mycket de tycker om en hund. Men vi blev mer förvånade, kan jag säga, jag hoppade lite så, när vi började titta på och se att även hundens oxytocinnivåer spelade roll. Så att vad vi fann här, att höga oxytocinnivåer då på människan, det var alltså positivt, det var mycket emotionell kontakt och det var mindre bekymmer om de hade höga kortisoler. Men om man tittar på hunden, ska vi se, den har kanske hoppat lite, så var det så att hunden, ju bättre de tyckte om hunden, ju högre oxytocinnivåer hade hunden. Så det är ett annat uttryck för att de har synkroniserat sig. Va? Så att på något vis, har man en god relation till en hund så får man högt oxytocin, eller har, vi vet inte, men de har ett slags samband. Och det är ju precis vad man har hittat också i de här mor-barn-relationerna. Att de på något vis synkroniserar. Och ju högre oxytocinnivåer man har, ju mer är man interaktiv och tacksam och tycker att det är trevligt. Och då vet vi att en konsekvens av det är att man då får mindre stressnivåer och på så vis är lite buffrad mot sjukdom. Det här är bara för att visa en annan variant. Där vi har, så att säga, tittat på en studie där vi har låtit, det är en annan typ av, vad ska man säga, problem. Vi har valt ut barn som är väldigt, väldigt rädda för människor. De tycker helt enkelt att människor är skrämmande och läskiga. Och de har vad man kallar för ett väldigt dåligt attachment. Eller väldigt dålig sån här, ni vet, vad heter det? Anknytning heter det på svenska. Och de barnen har de problemen därför att de gillar inte sina föräldrar, de är rädda för föräldrarna, de kommer till skolan, de är rädda för lärarna. Och det går åt helsike för dem i skolan, för de vill inte veta, det blir dåliga cirklar. Och man kommer inte åt de här barnen. Ska vi se här, varför syns inte det här? Okej. Jo, men vad vi gjorde här då var att vi tog helt enkelt och gjorde en stresstest med de här barnen. Och då fick de alltså utföra den här stresstesten. Men de hade möjlighet att ha som stöd här antingen en bussig, intuitiv, trevlig människa eller en hund eller en uppstoppad hund.
Och då visade det sig att när vi gör den här testen då, då stiger förstås kortisolet som är ett stresshormon när de blir stressade. De gör den här Trier social test för barn. Och då ser ni att de här som hade en vuxen med, de har precis lika hög kortisolfrisättning som man kunde förvänta om de inte hade något stöd. Det beror ju på att de här människorna, de här barnen gillar inte människor. De känner inte att de är stödda av människor. Så därför fortsätter kortisolet att gå upp. Men det intressanta är att om de har en hund så är de helt buffrade mot sin stressreaktion här. Så att hunden, genom sin, att de får en oxytocinfrisättning här, gör att det blir ingen stressreaktion på samma sätt. Och det brukar man i humanlitteraturen kalla för social support. Men som regel är det ju en människa som är där och stödjer. Men de här barnen kunde alltså inte ta emot människor. Men de kunde ta emot hunden, för den var så att säga inte nedsmittad av rädslan som de här barnen har för människor. Och det betyder alltså att de här, i den här situationen så kan man då använda hundar, till exempel i terapeutiska situationer eller vad som helst, därför att det blir en genväg till barnens tillit och så kan man börja och arbeta med dem. Därför att de alltså inte är rädda för hunden, men de, och då när man väl har öppnat upp så tar man emot människan också. Och sen tittade vi förstås på vad var det som gav den här, vad var det som gav kortisolsänkningen? Och då visade det sig att de här var förstås filmade, de här försöken, och då är det mycket tydligt att det var två saker som hände. Det första var att de här barnen var tvungna att gå fram till hunden, titta den i ögonen och sen klappa den. Och kortisolsänkningen var totalt korrelerad till hur många gånger de klappade hunden. Så den taktila stimuleringen är otroligt viktig, men de måste först ha börjat titta hunden i ögonen. Därför, ni ser här, det är väldigt starka samband mellan att de stryker hunden och deras kortisolsänkning. Man fick lite grann om de gick fram till den här uppstoppade hunden, men inte alls på samma sätt. Så man behöver liksom både och. Man behöver nalkas, alltså approach, och sen behöver man klappa och då får man den här stressreduktionen. Så det här är bara för att visa er att det finns säkert massor med sätt att använda den här modellen. Att när man nalkas ett djur, antingen ett djur som man känner och tycker om, så kommer man att få alla de här positiva effekterna som man får av relationer. Om det vare sig det är människor och människor emellan, eller djur och människor, eller vad det är för någonting. Och då får man alltså de här positiva. Men det märkliga med hundar är att det finns tydligen vissa effekter hos en del hundar som gör att det här kan dyka upp ändå. Man behöver inte vara ens egen hund. Utan vissa hundar har den här förmågan att de skapar tillit. Bara det att man så att säga ser dem första gången. Och då initierar det som sagt ett behov av social kontakt. Så att det var egentligen vad jag skulle säga på den här 25 minuterna. Och bara öppna upp för att det finns någonting som händer i djur-människa-kontakten som är väldigt släkt med det som händer i människa-människa-kontakten. Och när det är positiva känslor med, då får man fram den här aspekten som är kopplad till stressreduktion, förbättrad social förmåga, men också att de här djupa systemen, parasympatiker som har med tillväxt, så stimuleras den också. Och där ligger en del av de läkande effekterna. Tack. Då ska vi se om någon av er har frågor till Kerstin. Eftersom att diskussionen i eftermiddag mycket kommer att handla om branschens syn på framtiden, så passa på nu och ställ frågor. Renate Larsson, veterinärstudent bland annat. Jo, jag har två frågor om det går bra. Den ena handlade just om det här experimentet, den här studien som du precis har redovisat, att barn som då har anknytningssvårigheter blir lugnare när de hanterar hundar. Och då undrar jag om det inte spelar någon roll hur hunden uppför sig, om det är rent beröringen eller om hunden är nervös, om det i så fall liksom försämrar resultatet. Du behöver ju en situation så att säga där de går ju fram till hunden. De skulle aldrig gå fram till hunden om de var rädda. Så att det är som du säger, alltså det är tre faktorer som behövs egentligen. Det ena är att du på något vis inte är rädd. För är du rädd, då händer inte det här. Men det är det de är för människor och därför går de inte dit. Men de går till hunden.
Och sen är det nog så att vissa hundar, som jag sa, har den här konstiga förmågan att skärma alla. Därför det fanns en hund med som aldrig fungerade. Och man undrade vad det var. Vi tittade på den på filmerna. Och den, får jag säga, var jävligt ful. Förstår du? Den såg hemsk ut. Även om den var väldigt utvald för att den var snäll. Så att det visst spelar det roll. Så det är inte alla som går in i det här. Men den hund du äger själv och tycker om, den spelar ingen roll hur den ser ut. Den tycker du om. Det räcker. Jag ber att flytta in lite bara, för att jag ser inte kameran med dig. Ja, det är bara det att jag ser nämligen inte om jag står där. Det var därför jag gick hit. Kan du flytta lite längre åt andra hållet? I USA vet jag med fångar att de har fått hantera djur, hundar och hästar framförallt. De har fått träna hundar och hästar liksom, och uppfostra dem från valp respektive unghäststadiet. Ja. Som en del av rehabilitering tillbaka in i samhället. Jag undrar om det finns någon form av korrelation där. Om det också är rent psykologiskt eller om det finns någon forskning på att det även där alltså, har att göra med hormoner. Problemet med den här djur i vården forskningen är ju att det finns så väldigt mycket småstudier som inte vi skulle godkänna. Därför de är inte gjorda med kontrollgrupper och allt det där. Men den sammanfattande erfarenheten är ju enormt stor. Och alltid går det i den här riktningen. Och att får du ett engagemang, till exempel du ska ta hand om en häst eller vad det nu är, så går de här systemen igång. Och då får du allt det här på köpet. Så det finns ju väldigt mycket som talar för att det har hjälpt många. Jag vet inte om ni såg det, men det var ett väldigt bra sånt här. Den här kvinnan som hade skjutit någon i Kalifornien. Som kom till Hinseberg, tror jag. Annika. Hon har ju kommit ut. Och när hon då fick intervju, hon blev intervjuad, jag tror, av den här Skavlan. Och då frågade de hur hon liksom hade stått ut alla de här åren och allt det där. Och då sa hon, ja, det var borta. Men sen fick jag en hund. Jag fick en hundvalp in i fängelset. Och då fick hon någonting som vände alltihopa. Så att det går in på de här djupa systemen som skapar, du vet, mening och tillit och ett ansvar och jag behövs för någon annan och alla de här sakerna som gör då att det går igång. Så det är samma. Det är bara det att jag tycker att de flesta studier olyckligt nog har kanske psykologiserats för mycket. När det i själva verket är en ganska, ska man säga, handfast mekanism det handlar om. Har vi någon annan som vill ställa en fråga? Vänta. Är det någonting relaterat med kön att göra? Så finns mer oxytocin i de som är kvinnor eller honor än de som är han eller män? Alltså så här, i princip är det ju helt lika hos män och kvinnor. Men i vissa situationer så är oxytocinsystemet lite mer igångsatt hos kvinnor. Till exempel när de har höga östrogennivåer så är det liksom, får det lite hjälp på traven. Men jag sa ju då att den här korrelationen mellan till exempel omvårdnad och interaktion och småbarn, den gäller ju för pappor också. Och pappor får ju också...